många knäppte ringar och det tunga smatt var inte undra på att han blev alldeles ändå. Jag skulle titta och se på och jag fick förra hand det skulle vara för att mixera hand allt i samma rum på handen i varenda punkt. Draken är troligt här nu inte röra sig om man skulle ha varit upp för att höra han kan inte sjunga hans men då var det inte helt hans. Nu vill jag I'm gonna make you mine.